Och var har vi pocket någonstans? Här är han. Tack så hemskt mycket. Och du... En liten gåva till dig också. Och då tänkte jag... Vi pratade om Leroy Anderson. Jag hade en god vän, Arne Lambert, känd för den äldre generationen här. Säkert Roger också. Hade jag som lärare i gitarr. Det blev kanske inte helt. Men han berättade om när han var chef på Danmarks Radio och orkestern där. Så hade han varit i USA och träffat Roy Anderson. Och Roy Anderson kommer till Köpenhamn, och nu kan jag inte ta det på dansk, för jag vet att vi har danska vänner här, så att då gör jag bort mig. Och han plötsligt ringer upp från receptionen. Och damen i receptionen är helt förtvivlad och säger: ja, jag har överlärare Andersen från Odense, och jag förstår inte vad han säger. Tal om språkförbistring, men... Har du inte ett litet extra nummer i fickan?